All right, välkomna till Almedalen ska ni vara. Jag kommer att återkomma med lite reportage härifrån. Folkets röst ska vi försöka fånga genom att prata med förbipasserande och intresserade. Bakom mig ser ni våran tältarrangemang och musikanläggning och så vidare som vi har provkört. Allt funkar. Så det här blir bara en kortis. Jag kommer att återkomma och ladda upp vart efter på YouTube. Så att vi fångar känslan, och det är ett fantastiskt väder idag. Det var lite sämre igår. Så 28 grader är inte så tokigt. Och redan har det samlats ganska mycket folk här runt omkring. Och vi står här i närheten av Sverigedemokraterna och Elgiganten och Sparbankerna och några till. Och det blir spännande att se vad som händer under dagen. Jag ber att få återkomma. Tack!